Afton, rapport tisdag den 29 april. Katastrofen i Sovjet. Ännu vet vi inte hur omfattande den är, men nu kallas kärnkraftsolyckan just katastrof, till och med i Sovjetunionen. Reaktorn brinner och nu har man begärt bland annat svensk hjälp för att släcka. Samtidigt som den här rapportsändningen pågår så sänds i Sovjet den statliga televisionens nyhetsprogram. Och alldeles nyss så nämndes kärnkraftsolyckan i Ukraina i en kommuniké. Programledaren i televisionen berättade att en särskild undersökningskommitté har tillsatts under ledning av den biträdande regeringschefen Tjerbina. Han gick sedan vidare med att berätta några få fakta i kärnkraftsolyckan. По предварительным данным, авария произошла в одном из помещений четвертого энергоблока и привела к разрушению части строительных конструкций здания реактора, его повреждению и некоторой утечке радиоактивных веществ. There has been a nuclear accident in the Soviet Union, and the Soviets have admitted that it happened. One of the atomic reactors at the Chernobyl atomic power plant in the city of Kiev was damaged, and there is speculation in Moscow that people were injured and may have died. There was nothing sane about Chernobyl. Och då undrar ni kanske, vad hände egentligen den 25 april 23:30 1986? Jo, Leonid Tupchov skulle göra en enkel procedur. Reaktorns effekt skulle sänkas från 3200 megawatt till 700 megawatt. Och därefter ska ingenjörerna undersöka om en viss generator kan producera tillräckligt med ström för att hålla igång kylsystemet om det skulle bli strömavbrott. Energimyndigheten i Kiev har skjutit fram försök till natten. Man är rädd att miljonstaden ska drabbas av strömavbrott när reaktor 4 testas. Man använde styrstavar för att sänka effekten för att få så låg effekt så det gick från automatisk styrning till manuell. Men plötsligt sjunker effekten till bara 30 megawatt, nästan totalt. En biprodukt när vid kärnklyvning är en isotop som kallas xenon 135, som är en stark neutronabsorberare. När en kraftig sänkning av kärnklyvningens hastighet leder till en ökning av denna isotop som förgiftar reaktorn och gör den instabil. Därför måste reaktorn nu enligt säkerhetsföreskrifterna stängas ner i 24 timmar, men ingenjörerna vägrar att lyda order. Jag tänker inte öka effekten, säger Dopunov och ser orolig ut på sin chef. Idioter, så stort energifall har det inte varit. Om ni inte ökar effekten nu, se till att någon annan gör det, skriker Dyatlov. Till sist ger ingenjörerna motvilligt efter. För att få upp reaktoreffekten igen så ger Dyatlov Topchov order om att slå bort säkerhetsspärrarna så att han kan lyfta ut ett större antal styrstavar från reaktorkärnan. Det innebär samtidigt att det system som förebygger överhettning nu sätts ur funktion. Effekten ökar långsamt till 200 megawatt, men det är svårt att få upp det ytterligare. Reaktor 4 har nu börjat uppföra sig instabil. Klockan är nu 01.23 den 26 april 1986 och chefingenjören Anatoly Tjatnov säger: låt oss sätta igång med testet, killar. Reaktorn tycks ha lugnat ner sig och ingenjören har startat extra vattenpumpar för att hålla den stabil. Plötsligt får Tupnov ett utskrift från datorn. Slutsatsen är tydligen:
Reaktorn måste stängas omedelbart. Toppen av tron sina ögon. Datorn har fel ibland, tänker han. Uppmuntrar av sin chef fortsätter han med rutinerna. Ett par sekunder senare blir det uppenbart att reaktorn skenar. Men det är för sent. Styrstavarna kan inte längre sänkas ner i reaktorkärnan eftersom mekaniken har slagits ut helt i hettan. Den okontrollbara kedjereaktionen har fritt spelrum. Detta leder till att reaktoreffekten steg till 30 gigawatt. 10 gånger normal full effekt på bara några inka sekunder. Bränslet blir då kraftigt överhettat. I kontakt med den omgivande kylvattnet så följer ett par ångexplosioner. Det 2000 ton tunga reaktorkärnlocket kastas upp och landar på snedden i den öppna reaktorhärden. Bränslestavar och styrstavar slits sönder. Överdelen av reaktorn och reaktorbyggnadens tak förstördes vadera på det brinnande reaktorhärden. Radioaktiva ämnen fördes rakt ut i luften. Högradioaktiva grafitblock, bränslekanaler, trasiga bränslestavar och annat material från reaktorn kastas ut. Där det landade startades det bränder som bland annat reaktorhallens tak. Den trasiga byggnaden bildade en skorsten som drev på branden och radioaktiv rök steg ovanför lågorna och förgiftade luften runt om. Alltså, jag vill ha sagt om min pojkvän, men alltså, jag blir inte gravid. Men gud, använd de här! För bara 50 kronor! Alltså, jag har inte försökt leta efter kondomer, alltså, överallt, men alltså, jag kan inte hitta några tips eller. Ja, men du kan ju ta de här, på ditt närmaste apotek, för bara 50 kronor. Alltså, men du ser så glad ut, vad är det som har hänt? Alltså, efter att jag använt de här kondomerna så har mitt sexuellt blivit så mycket bättre. Och det bästa är ju att de är gjorda av helt naturliga ämnen. Tjernobyl var Sovjetunionens mest avancerade kärnkraftverk. Reaktor 1 och 2 blev aktiva under slutet av 70-talet. Medan det nyaste, reaktor 3 och 4, blev aktiva i början av 80-talet. Den 26 april 1986 skulle ingenjörerna göra test på det särskilda systemet på reaktor 4. Men kontrollen gick fruktansvärt fel. En kärnkraftgenerator fungerar som en stor ånggenerator. Uranbränslestavarna reagerar vilket producerar en enorm mängd värme, vilket omvandlar till vatten till ånga. Som driver stora turbiner till en genererar elektricitet. Styrstavar sätts mellan uranatomer som fördröjer reaktionen. Och det är oerhört viktigt att pumpa runt kallt vatten i systemet för att förebygga överhettningar. Men när testet börjar var nästan alla styrstavar borttagna och teknikerna tappade kontrollen över flödet av kylvatten. Temperaturen höjdes och extrem värme började smälta kärnan. 01:23 sprängdes reaktor 4. Det läckte ut 8 ton radioaktiva ämnen ut i atmosfären. 115 000 människor evakuerades över en area av 30 kvadratkilometer runt kärnkraftverket. Kampen för att bekämpa olyckan var i 15 dagar. Även 500 000 militära och civila inkallades för att bekämpa katastrofen. 31 av brandmännen som arbetade dog inom några dagar på grund av radioaktiviteten. Det giftiga utsläppen från explosionen kan jämföras med dosen av 400 gånger av utsläppet från atombomberna som släpptes i Hiroshima. Bemanningen av reaktorerna byggde en cementbarriär runt om reaktorn för att begränsa utsläppen av radioaktivitet. Inte i reaktorn så fanns det fortfarande 200 ton radioaktivt bränsle. Den reaktorerna var i bruk på grund av Ukrainas energibehov. Och det var inte förrän år 2000 man beslutade att stänga ner hela kärnkraftverket.
På grund av cementbarriärens bristningar beslutade internationella förbundet att konstruera en större barriär omsluten av reaktor 4. Den var högre än frihetsgudinnan på 110 meter och lika bred för att kunna rymma ett skepp i storlek av Titanic på hela 260 meter. Han visste det kostade 3 miljarder dollar. Konstruktionen blev klar 2017. På vår planet finns det många farliga platser. Till exempel den så kallade Ormön som ligger utanför Brasiliens kust och Bermuda-triangeln som är ett farligt för sjöområde mellan Bermuda, Miami och Puerto Rico. Men en av de mest dödliga platserna i hela världen är ett rum just inuti kärnkraftverket Tjernobyl. Idag är som ni vet den förfallna reaktorn omsluten av en stålbyggnad för att förhindra mer radioaktiv spridning. Men förut 1986 var detta långt ifrån verkligheten. Forskare blev inskickade i urinerna för att söka efter mer kärnbränsle som kunde orsaka ännu en explosion. Och efter 6 månader stötte ett av teamen på ett otroligt radioaktivt föremål. En fjärrstyrd kamera användes för att ta de första bilderna som skulle komma att kallas elefantfoten. Föremålet är endast 2 meter brett men väger hela 100 ton. Och det är så radioaktivt att utsätta dig för mer än 10 000 röntgen i timmen. Detta betyder att efter bara 30 sekunder orsakade dig extrem yra och som skulle vara i 2 veckor. Om du var nära detta föremål i 4 minuter skulle det orsaka spya, diarré och hög feber. Och om du endast vistades nära detta föremål i 300 sekunder utsätts du för så mycket radioaktivitet för att säkra din död inom 2 dagar. Men trots detta finns det bilder på folk som står bredvid i detta objekt. Och den spökliknande effekt som ni ser på bilden är på grund av radioaktiviteten som påverkar kameran. Ingen vet dock vad som hände med denna arbetare som kan se på bilden eller fotografer som tog bilden. Men med tanke på tidsgränserna som jag nämnde innan är det troligen inte speciellt bra. Sven Danielsson säger: väldigt viktigt och strikta regler i Sverige om man jobbar i skogen och natur. Det var väldigt viktigt med skyddskläder på sig för att allt regnet som kom över en kunde vara väldigt radioaktivt. Han berättade också att det värsta följderna var att man inte kunde handla köttet under jakttiderna efter cirka 4 års tid. En stor skogsbrand väldigt nära den förbjudna zonen. Det sägs att branden var mindre än 1 kilometer ifrån reaktor 4. Branden startade runt 4 april och hade kontroll över branden cirka 12.30 20 april. Branden var i stort sett helt släckt den 26 april. Och totalt brann det ner 35 400 hektar skog. Och 12 600 hektar brann mindre än 1 kilometer från reaktor 4. Det sägs att det var en ung man som hade rymt från ett psyksjukhus. Och han påstår att det var ett misstag. Men han var en av alla de som tyckte att man skulle riva staden Tjernobyl. Påverkan på miljön. Människornas frånvaro från Tjernobyl har ökat djurlivet. Det finns nu lika mycket älgar, hjortar och vildsvin i Tjernobylzonen som det finns i oförorenade naturreservat. Och cirka 7 gånger fler vargar. Djuren har såklart tagit skada av det radioaktiva nedfallet. Till exempel så visar det sig att fåglar i Tjernobyl har betydligt mindre hjärnor. Kött på älgar måste också slängas på grund av att det finns för stort radioaktivt innehåll. Träden växer också långsammare. Det finns färre spindlar och insekter. Älgar som skjutit så långt bort som i Tyskland visar farligt höga halter av radioaktivitet. På studier kan man också se att nedbrytare har försvunnit drastiskt. Detta leder till att det finns oerhört mycket löv i Tjernobylområdet. Till slut leder detta till att det finns stor brandrisk i Tjernobyl.